Jag vill därför nu förhandsavisera att jag nästa måndag den 12 november kommer att lägga fram ett förslag för riksdagen att till statsminister välja Ulf Kristersson. Ulf Kristersson företräder den större av de två grupperingar som röstade nej till statsministern i omröstningen den 25 september. Det finns en logik i att den som avsatt en regering själv får försöka ta över. Ja, på måndagsmorgonen meddelade talmannen Andreas Norlén att riksdagen ska göra en statsministeromröstning om Ulf Kristersson. Moderatledarens uppdrag blir nu att ena en splittrad allians för att nå en regeringsbildning. Men han öppnar också för en regering utan alla allianspartier som ska utvärderas efter ett år. Om inte alla fyra partier ingår i regeringen från början så har jag uttryckligen sagt att jag skulle önska att de som står utanför ger den nya regeringen ungefär ett år. Därefter gör vi en gemensam utvärdering med resultatet med sikte på att gå tillbaka till riksdagen och där ta ställning till möjligheten att bredda regeringen till hela alliansen. Enligt Kristersson har Kristdemokraternas Ebba Busch Thor redan meddelat att hon vill vara med och bilda regering. Men han har inte fått samma besked från Centern eller Liberalerna. Annie Lööf hotade i slutet av Kristerssons sonderingsuppdrag att rösta nej till honom som statsminister om han skulle försöka bilda regering utan samtliga allianspartier. Hennes motiv för att rösta nej var att en sån regering skulle behöva stöd från Sverigedemokraterna. Sprickan mellan C och M växte sedan ytterligare efter Ekots uppgifter om att Ulf Kristersson blockerat Annie Lööf från att själv få sonderingsuppdraget. Något som C-ledaren öppet beklagat i ett inlägg på Instagram. Samtidigt står Jan Björklund fast vid att L kommer rösta nej till Kristersson som statsminister. Han öppnar också för Annie Lööf som ett annat alternativ. Men Andreas Norlén menar alltså att en omröstning om Kristersson som statsminister är det mest logiska steget i nuläget. Jag bedömer att det inte finns så många andra verktyg kvar i min verktygslåda, utan vi har haft sonderingar, vi har haft de här gruppdiskussionerna och det har inte uppstått några nya öppningar. Och då säger jag att nu är det dags att vi får fart i processen, vi behöver en ny dynamik mellan partierna och vi måste få slut på de resultatlösa samtalen, och därför är det nu rimligt att kammaren får ta ställning.